Då var det dags för ännu en i serien Mattias Matte 3B-material. Den här gången har turen kommit till 2-3 om derivatans definition. Det som enligt rykte brukar vara det svåraste i hela Matte 3-kursen. Så vi ska väl se om vi kan göra det riktigt jävligt. Vid det här laget så har man lärt sig att derivera. Det vill säga hitta någon magisk formel som talar om hur lutningen är för en annan funktion. I vilka punkter som helst. Men det är väldigt otydligt varifrån det där kom. Och det är det här går ut på att försöka förklara. Det enkla svaret på varifrån deriveringsreglerna kom är att den enda lutning man egentligen kan beräkna är lutningen av räta linjer. Så svaret är varifrån kom deriveringsreglerna? Jo, ursprungligen ifrån k-värdet på vad jag nu skulle vilja kalla lämpliga kanter. Givet att alla k-värden alltid kan bestämmas som, har vi två punkter på en graf så är det de två x-värdena minus varann i nämnaren och de två y-värdena minus varann i nämnaren. Det vill säga, har vi punkten x1 och har dess tillhörande y-värde som jag nu skriver på det här sättet, så kan vi hitta lutningen av en sekant genom de där båda punkterna. Det här ser ju väldigt, väldigt abstrakt ut, så jag tänker att jag ska försöka förklara vad i hela friden jag menar med lämpliga sekanter. För det man i praktiken gör, för det första måste man då köpa att varje graf, så som vi ser den, kan ses som att den är uppbyggd av ett antal räta linjer. Ju fler räta linjer vi har, desto bättre kommer vi att kunna efterlikna vilken graf som helst. Och med tillgång till oändligt med räta linjer, ja, men då kommer vi få den graf som vi söker. Så kan, zoomar vi in vilken graf vi än tänker oss, så kan man alltid tänka sig att vi kommer fram till den räta linje som just på det stället som vi zoomar in gäller. Det vill säga det finns ett k-värde i varje punkt. Nu gäller det att se att varje sån där rät linje är egentligen en sekant mellan två stycken punkter. Till exempel, nu har jag ju ganska grovt mellan punkterna likförbannat här. Men om vi skulle ställa oss till exempel här. Så kan man då se att det här svarta strecket motsvarar det blåa sträckets lutning väldigt, väldigt väl. De ser olekligen ganska parallella ut. Och zoomar vi in ännu mer ser de väldigt parallella ut. Alltså handlar det om att hitta vilken sekant är det som ger lutningen av just det stället vi söker. Och det var ingen slump att jag ställde mig precis mitt emellan de där båda punkterna. För det visar sig nämligen att det är där man hittar bästa lutningen. Så rent generellt så smäller man upp två stycken punkter som ligger runt om den punkt man söker. Och sen ser man till att skapa punkter som ligger så nära varann att man i praktiken får så lite glapp som möjligt mellan sekant, mellan liksom den som man kallar den linjegrafen och den böjda grafen. Och det gör man givetvis genom att använda oändligt många punkter. Men dit kommer vi om en stund. Givetvis, säger jag som det vore självklart. Låt säga att jag vill räkna ut derivatan här i ettan. Jag vill veta hur mycket lutar grafeländet när jag zoomar in här i ettan. För att räkna ut en sån grej så behöver jag i praktiken välja två punkter. En på ena sida ettan och en på andra sida ettan. Gärna så att den här ettan ligger precis mitt emellan. Så en naturlig start är att välja två stycken punkter. Till exempel i det här fallet tvåan och nollan. Därefter dra en sekant mellan de båda punkterna och konstatera att ja, men just den här sekantens lutning diffar ju ganska ordentligt. Vi ser det röda strecket där diffar ju onekligen mot det blå strecket. Men genom att flytta de här punkterna närmare ettan, låta den här punkten tassa från höger och den här punkten tassa från vänster, fortfarande så att ettan är i mitten, ja, men då kommer förhoppningsvis vi får ett bättre värde. Då kommer man till slut att stänga in den här punkten så pass att det röda strecket
kan ni se, jag gör om det. Det röda strecket övergår allt mer och mer till att bli det blåa strecket. Och sätter vi de här punkterna så erbarmligt nära varann. Men då kommer vi i praktiken få det blå strecket slutning i det röda strecket slutning. Så hela idén är att förstå att välja två punkter som ligger på varsin sida om den man söker. Och sen låta de rackarna bara flyta ihop till något som ser ut som typ en punkt. Men det kan aldrig bli en punkt. Det kommer alltid vara två punkter för att vi ska kunna bestämma en sekant. Så idén är dessa punkterna x1, y1 och x2, y2 ligger så att punkten vi önskar veta lutningen vid ligger i mitten. Det är hela teorin kring det här. Det blir dock lite tekniskt när man ska försöka använda det i faktiska funktioner. När man har en graf så där så är det hyfsat åskådligt genom att man ser vad som händer. Men om vi nu får en sån här uppgift. Vi har en funktion vars y-värden vi kan beräkna. Vi vill veta hur man räknar ut f' av 1. Det betyder att jag vill att den här ettan ska vara i mitten. Det är enda kravet. Ettan i mitten. Välj två punkter, vilka som helst, som är på varsin sida om ettan. Så jag väljer till exempel punkten med x-värdet 0 och x-värdet 2. Bara för att visa att det går. Därefter smäller vi upp k-värdet. Jag valde 2:an och jag valde 0:an. Därefter räknar vi ut respektive y-värde som stoppar in 2:an, stoppar in 0:an i den givna funktionen. Och stoppa in 2:an i den där betyder i praktiken att det står 8 minus 4 som är 4. Så här har vi en ändringskvot som ger ett ungefärligt värde. Vi har satt ettan i mitten. Men i B-uppgiften så ombeds vi göra en bättre ändringskvot. Vadå bättre? Ja, men i praktiken betyder det att vi ska välja punkterna närmare varann. Så här är det fortfarande ettan i mitten, för det är den vi söker. Välj punkterna närmare varandra. Okej, men då väljer jag väl istället att första punkten ska vara kanske 1,5 och den andra punkten kanske ska vara 0,5. Det spelar ingen roll vilken som är till höger och vilken som är till vänster. Det viktiga är att ettan är i mitten här. Det borde i så fall innebära att vi får 1,5 minus 0,5 och här får vi f av 1,5 och här får vi f av 0,5. F av 1,5 betyder i praktiken att vi ska in med 1,5 på alla ställen det står x. Jag väljer att bara skriva det som, liksom, som en uträkning utan att räkna ut det. 2 gånger 1,5, där har vi f av 1,5. Nu ska vi ta minus f av 0,5. Och det är just det här steget som brukar vara så tjorvigt. För att det blir så... Det blir så liksom mycket uträkningar när man ska mata in en massa decimaltal i det. 1,5 minus 0,5 kan vi få uträkna ut till 1. Jag väljer att inte räkna ut det där, utan bara stanna där. Förhoppningsvis köper man då att det som står här är det vi fick när vi bytte ut alla x mot 1,5. Och det som står här snarare, är det vi fick när vi bytte ut alla x mot 0,5. Och nu ombeds vi göra en ännu bättre ändringskvot. Ja, men idén är ju att förstå att ju närmare punkterna vi sätter, ju närmare ettan vi sätter punkterna, desto bättre får vi. Så då tänker jag i det här fallet till exempel 1,01
och kanske 0,99. Så att det bara diffar 0,1 steg åt respektive håll. Jag tror att ni köper principen vid det här laget. 1,01 minus 0,99. Här uppe skulle vi då få, på alla ställen där står x, står det 1,01. Det vill säga 1,01 upphöjt till 3. Var det 3? Var det inte 2? Jo, nej, det var 3. Herregud. Vilket ont exempel. Minus 2 gånger 1,01. Minus motsvarande för 0,99. Jag räknar absolut inte ut det där, utan konstaterar att det här ger ett ännu bättre värde. Givet detta så kan man nu börja gå vidare och försöka generalisera det här. Nu kommer då själva derivatans definition, som helt enkelt säger att vi får bättre precision ju närmare punkterna är varann. Och nu kommer då att tänka att punkterna ska vara oändligt nära varann. Det betyder i praktiken att vi ska tänka oss ett gränsvärde. Så det man säger här är att låt h vara avståndet åt respektive håll. Det vill säga, om vi skulle göra en grov skiss. Funktionen kan ju se ut hur fanken som helst. Här har vi punkten vi önskar derivera. Vi vill veta lutningen på. Då tänker man sig att h steg till höger om den punkten och h steg till vänster om den punkten sätter vi i våra sekantpunkter. Och så tecknar vi någon slags generell ändringskvot givet det här då. Ja, låt oss säga att den där punkten vi vill veta lutningen på får heta A. För enkelhetens skull. Då kommer den högra punkten här att ha x-värdet x plus h. Och den vänstra punkten kommer ha x-värdet x minus h. Och den generella ändringskvoten blir givet det här. Bra att jag lär mig disponera. Den generella ändringsfoten blir då x plus h-punkten med sitt tillhörande y-värde. Notera att nu har vi ingen speciell funktion utan nu är det bara rent allmänt. Och den högra punkten x minus h med sitt tillhörande y-värde. Och det är här det blir jobbigt. När man blandar in sådana här f av med parenteser inuti, då brukar folk tycka att det känns inget kul längre. Det här är den generella och sen den bästa får vi när punkterna ligger oändligt nära varann. Det vill säga, i praktiken ska vi nu tänka att vårat h, som alltså beskriver avståndet mellan punkterna, ska gå mot noll. Låt h gå mot noll, det vill säga flytta punkterna närmare varann. Och vi kommer då få den generella ändringskvoten. Och derivatans definition. Som helt enkelt då säger att alla derivator alltid är resultatet av att någon jäkel har kört ett gränsvärde. Då h går mot noll. Och nu kan vi till och med kalla det för derivatan i den där punkten. Av den här gränsändringskvoten. Två stycken punkter på varsin sida. Om någon stackars punkt, och den ska väl inte heta x rent allmänt utan den heter ju a, våran punkt. Varför jag nu hela tiden har kallat det x, det heter katten, men här borde det således ha stått a plus h, och här borde det ha stått a minus h, och här borde det också ha stått a då generellt, eftersom vi nu kallar det punktens x-värde för a. Och det här brukar bli ganska abstrakt. Men vi ser om vi köper det. Det är fortfarande två punkter som ligger på varsin sida om en given punkt. Och vi ska nu försöka låta de där punkterna flyta ihop till en. Okej, här har vi en given funktion, en x2-kurva. Och vi ska söka värdet för f'2. Två lämpliga punkter som befinner sig på avståndet 2h från varandra. Är det samma som att en punkt två steg till höger. Så där då. Och den andra. Lite sådär flummigt att säga ena punkten.
För det här är bara x-värdet jag har skrivit här. Sen ska man då skriva y-värdet. Som i praktiken betyder att man gör så där. Den andra punkten ligger h-steg till vänster och dess y-värde blir 2 minus h. Och här efter håll tungan rätt i mun, teckna en ändringskvot. 2 plus h med sitt tillhörande y-värde f av 2 plus h minus f av 2 minus h med sitt tillhörande x-värde 2 minus h. Så där ser den ut. Och där nere kommer man kunna förenkla bort tvåan och bara få 2h som svar. Men jag väljer att skriva så där så att man verkligen ser vad som händer. Nu är det dags. Beräkna nu gränsvärdet då h går mot 0 av den här skiten i A. Nej, gör inte det. Känner jag spontant, men det är väl det vi ska försöka göra nu då. Så vi ska tänka limes då h går mot 0 av den där klumpen som stod där uppe. F av 2 plus h minus f av 2 minus h delat på 2h. Nu måste vi veta vad de här står för. Och i just det här fallet så var funktionen i fråga x upphöjt till 2. Det betyder att 2 plus h är detsamma som att vi har tagit parentesen 2 plus h satt in på x:ets plats. Och i det här fallet ska x:et kvadreras. På motsvarande sätt kommer f av 2 minus h att vara parentesen 2 minus h som har kvadrerats. Så det här är första steget och så här blir alltid första steget. För ändringskvoten ser likadan ut oavsett vilken funktion vi jobbar med. Så första steget blir alltid att översätta vad de här f-klumparna betyder i det faktiska fallet. Det är 2 plus h upphöjt till 2 minus 2 minus h upphöjt till 2. Och hela skiten skulle delas på 2h. Nu är det dags att påminna sig om sin matte 2. 2 plus h i kvadrat är detsamma som två parenteser gånger varann. Om man så vill. Eller kvadreringsregeln. Det blir 2 gånger 2 är 4 plus 4h totalt plus h upphöjt till 2. Och på motsvarande sätt blir det med den andra. 2 minus h upphöjt till 2. Det blir också 4 fast där blir det minus 4h plus h upphöjt till 2. De dyker ofta upp så länge vi har upphöjt till 2 funktioner. Och vad händer om vi har upphöjt till 3 funktioner? Jo, men då blir det parenteserna gånger varann 3 gånger, vilket inte är muntet någonstans. Den här första klumpen är 4 plus 4h plus h kvadrat. Och nu gäller det verkligen att hålla tungan rätt i mun här. Vad är vad? Jo, den här klumpen är detsamma som det här uttrycket. Den här klumpen var detsamma som det andra uttrycket. Sen ska vi ha ett minus framför hela det uttrycket, vilket är detsamma som att vi har en stor tänkt parentes här. 4 minus 4h plus h till 2. Och allt samman ska delas med 2h. Vi förenklar, konstaterar att minus framför parentes gör att man kan byta tecken inuti parentesen. 4 plus 4h plus h2 stod framför parentesen, har inte ändrats ett smack. Inuti parentesen hade vi plus, vi hade minus 4h, det blir nu plus 4h. Och vi hade plus h2, vilket blir minus h2. Nu förenklar vi täljaren. Förenkla täljaren. Och vi landar i något förhoppningsvis ganska hanterbart här. Fyrorna slår ut varann. H-kvadraten slår ut varann. Tillsammans har vi 8h där uppe. Delat på 2h. Jag ska förtydliga det. Fyrorna släckte ut varann. H-kvadraten släckte också ut varann. 4h plus 4h är 8h.
Det här blir, ja nu är det ju inga som helst problem. 8 delat på 2. Håna kan strykas. 8 delat på 2 blir 4. Och det kommer alltid bli 4 oavsett vad H är. Det betyder att derivatan då x är 2, för det var den vi började med. Derivatan då x är 2, den punkten vi började med, för funktionen f av x lika med x2 är siffran 4. Vi har tagit två punkter, låtit dem flyta ihop oändligt nära varann och konstaterat att deras lutning blir 4. Gör man det här fast med generella bokstäver istället för med siffran 2, det är då vi får våra deriveringsregler. Så om vi nu skulle göra C där, så kommer allting se likadant ut. Det är bara det att istället för 2 så får vi någon slags x istället. C. På motsvarande sätt som i B. Fast den här gången får vi istället för 2 plus H så får vi någon slags x plus h istället. Så den första klumpen kommer istället för 4 plus 4h att bli x2 plus 2xh plus h kvadrat. Och sen gör jag då, tar bort parentesen direkt. 2xh minus h kvadrat. Så jag hoppar rakt in i det här steget som var ganska långt fram. Ni får själva bekräfta att det stämmer. X kvadraten slår ut varann. Och det vi får i det här fallet är istället 4xh delat på 2h. Vilket innebär att svaret blir 2x. Och slutsatsen av det här är att derivata funktionen då f av x är lika med x2 blir f prim x är lika med 2x. Och så här har folk gjort då med alla typer av funktioner. Men man kan se mönster och man behöver då inte göra om alla termer i alla funktioner. Men det är ganska tjorvigt att förstå vad som händer. Men det är egentligen bara ren och skär algebra. Ofta pratar man inte om sån här som jag har pratat om nu, det som kallas central ändringskvot. Utan ofta pratar man om högerställd derivata. För att förstå vad det betyder så tänker man sig att istället för att låta punkten vi söker ligga i mitten som känns som det mest logiska, så kan man tänka sig att man låter punkten vi söker ligga på ena sidan. Alltså att man låter punkten vi söker vara en av punkterna och så låter man bara en av punkterna glida mot den. Jag tror att ni övertygas om att i oändligt små avstånd så kommer det bli samma svar. Och det är just det som är tricket. Det spelar inte så stor roll när vi jobbar med oändligheten om vi har två punkter på varsin sida eller om vi har en punkt som bara är på ena sidan. När vi jobbar med oändligheten så får vi samma svar. Det innebär att den högerställda derivatan får ett lite annat uttryck. Punkten vi söker och den andra är den rörliga punkten som ligger h steg till höger. Så det är som att man bara har fimpat en av punkternas mobilitet och låst fast den istället. Kallas högerställd derivata. Det spelar ingen roll vilken typ av deriverings eller derivatans definition man använder. Men principen i det här fallet skulle då vara att söker vi den här punkten, då låter vi bara en punkt ligga h steg till höger och så låter vi den närma sig punkten A. Ändringskvoten kommer i det fallet se ut som att den ena punkten är fortfarande x plus h, den andra punkten är bara x och de motsvarande y-värdena är sådär istället. Spelar ingen roll av vilken ni använder, det blir exakt samma tjafs. Oj, ska vi då avsluta med ett monster här då?
och se om vi kan använda det här derivatans definition. Spelar ingen roll om vi kör höger eller central, det blir samma svar. Men okej, okay, vi skulle använda högerställd derivata. Det är den som står på formelbladet. Men det betyder helt enkelt att ändringskvoten alltså är, den ena punkten ligger h-steg till höger, den andra punkten är den vi söker själv. Dess y-värde och den andras y-värde. Här startar vi. Vi kommer att vilja ha derivatan. Det betyder att vi ska låta punkterna närma sig varandra. Punkterna blir, eller går, punkterna närmar sig varandra. Och det i sin tur, varför ska jag så här? Kan man ju fråga sig. Bra jobbat, Mattias. Så. Derivatan betyder att punkterna närmar sig varandra, vilket i sin tur betyder att h går mot noll. Det blir mindre och mindre och mindre avstånd mellan punkterna, och till slut så är de så löjligt nära varann att vi kan i praktiken betrakta dem som en punkt. Och det är exakt det som händer vid en högerställd derivata, om vi nu skulle vilja veta derivatan i till exempel ettan här. Så tänker vi oss en punkt i ettan, en annan punkt h steg till höger. Dra en sekant genom de här båda punkterna och sen låter det här h bli mindre och mindre så att punkterna till slut krymper ihop och blir en enda liten gullig punkt. Det blir de ju aldrig, för de kommer alltid ha ett litet avstånd mellan sig. Men ju mindre det avståndet är, desto bättre precision får vi på lutningen. Och vi tänker oss att om avståndet är noll, ja, då är det fixat. Okej, så nu ska vi alltså tänka oss gränsvärdet och h går mot noll av sekantens lutning. Gränsvärdet och h går mot noll av den här. Två punkter som ligger på varsitt ställe. Båda har gemensamt att de ligger på samma funktion, och den funktionen var i det här fallet något riktigt jävla monster. X2 plus 2x minus 3. Vi anar ju redan vad svaret ska bli. Vi kan ju deriveringsreglerna. Vi kommer nog landa i 2x plus 2 om vi har gjort rätt. Men här ska vi då tänka, vad betyder i så fall f av x plus h? Jo, på alla x-ställen står x, har vi smackat in x plus h. Efter ett litet besök av vaktmästaren här, så fortsätter vi. På alla ställen står x, står det nu parentesen x plus h. Och det är här det verkligen krävs att man håller tungan rätt i mun för att försöka fixa biffen. Fördelen med att jobba med högerställd derivata är väl att man slipper x minus h-problematiken. Man får bara en sån här tjorv med en massa plus h-parenteser. Vilket kan vara nog så jobbigt. Det är inte x som ska gå mot noll, det är h. Okej, i klartext. Den här första klumpen blev alltså det här uttrycket. Får vi försöka skriva av det. Den här andra klumpen gav det här uttrycket. Lite lättare än i tidigare exempel, men fortfarande inget årets julklappstips. Kom ihåg parentesen här nere, x plus h minus x kan förkortas till bara h. Och det är inte så konstigt, för nu är det h-steg mellan punkterna. Okej, här har vi alltså x plus h i kvadrat plus 2, x plus h minus 3. Och här hade vi x2 plus 2x minus 3. Det gäller nu återigen att damma av sin matte 2-kunskap i det här. X plus h upphöjt till 2 är och förblir två stycken x plus h parenteser som gångras med varann. Kommer bli det där som svar.
Och 2x plus h, ja men det är detsamma som 2x plus 2h. Man gångar helt enkelt in den där 2. Så då får vi en härlig samling termer här uppe. X2 plus 2xh plus 2,2. Det var våran upphöjt till 2 parentes. Plus 2x plus 2h minus lilla siffran 3. Samtidigt här i samma steg så tänker jag minus framför parentes. Vilket innebär att vi byter tecken. Så jag kostar på mig att skriva minustecknet. Det är alltså det här minustecknet. X2 minus 2x plus 3. Alltihop skulle delas på h. Ja, vi ska i alla fall förenkla täljaren här. Och även om den ser hysteriskt jobbig ut så är det faktiskt ganska mycket som släcker ut varandra här. X2 till exempel möter en annan X2. Den behöver vi inte bekymra oss om. H2X möter en annan 2x, så den behöver vi inte heller bekymra oss om. Och sen lyckades jag ju glömma siffran 3 i min smörja här då. Minus 3 glömde jag ju. Nej då, den står ju där. Herregud. Jag lyckades inte alls glömma den. Jag lyckades glömma att jag inte hade glömt den. Det får man väl säga. Minus 3 möter plus 3. Sen har vi termer som är kvar då. Som alltså blir fortfarande gränsvärdet och h mot 0. 2xh plus h2 plus 2h. Allt samman ska delas med h. Vi kan fortfarande inte räkna ut gränsvärdet. Men för den som kommer ihåg kapitel 1 så är knepet här att skriv täljaren i faktorform. Och att skriva den där i faktorform är detsamma som att bryta ut ett h. 2x plus 1h plus 2 delat på h. Nu förkorta bort h. Nu har vi det i faktorform både upp och ner. Då kan vi stryka gemensamma faktorer. H råkar vara en sån gemensam faktor. Så vi säger godnatt till den. Kvar får vi gränsvärdet och h går mot 0 av 2x plus h plus 2. Vilket, nu när det inte finns något h i nämnaren, är enkelt att räkna ut. 2x plus 0 plus 2 som är 2x plus 2. Men det betyder alltså att för funktionen som vi startade med, som var x2 plus 2x minus 3, är derivata funktionen är svar vi till slut landade i. Men det vi kallar deriveringsregler är egentligen bara att folk har kört derivatans definition och vi kan förutsäga svaret. Och det visar sig att ett sådant förutsägbart svar är alltid den här exponenten minskas med 1 och att det växer upp en ny. En annan är att siffrorna framför bara följer med och den tredje är att sådana här konstanttermer slår ut varandra. Det ser vi ju just här. Den här konstanttermen möter ju en likadan. Så den kommer ju aldrig någonsin finnas kvar efter derivering. Det är ganska tekniskt när man ska förklara alla deriveringsregler med hjälp av derivatans definition. Och ofta använder man det bara i undantagsfall. Förhoppningsvis har det i alla fall blivit lite tydligare vad det går ut på. Två punkter som flyttas mot varandra. Det svåra i det här brukar vara att genomföra det rent algebraiskt. Men lycka till!